För oss är hållbarhet viktigt för vi vill hjälpa till och bidra till en bättre värld och både lösa stora globala miljöfrågor men de lokala hälsofrågorna är ju också viktigt och det blir ju väldigt intressant när man kommer in på ellastbilar. Sen måste ju företag för att vara lönsamma även i framtiden vara bra på hållbarhet. Dels för att kunderna ska lita på oss och sen för att vi ska kunna anställa engagerade människor och framtidens talanger. Vi på Dagab arbetar med hållbara transporter på flera olika sätt. Ett sätt är att vi optimerar våra turer så att vi får en god fyllnadsgrad i lastbilarna som ute och åker. Sen arbetar vi också med eco-driving så att chaufförerna framför sina lastbilar på bästa sätt. Och sen har vi ju också att vi använder ett flertal olika drivmedel. Vi började titta på en möjlighet till elektrifiering av vår verksamhet redan för något år sedan. Där Scania och Dagab tillsammans försökte hitta lämpliga turer och rutter där en elbil kan gå. Så att det passar både våran verksamhet och lastbilens förutsättningar. För att kunna lyckas med elektrifieringen så har vi ju samarbetat med Scania men också EV-box är de som har hjälpt med laddmöjligheterna här i Jordbro. Och att tillsammans hitta förutsättningar för att bästa sätt framföra den här elbilen. So here we got engaged about 9 months ago. What Dagab had already been testing or been in dialogue with Scania for some time. It was clear that there's a depot. It was clear that we would need to charge the vehicles during the day, during loading and unloading. So what we did then is we sent our partner for the Nordics, Caverion, out to the site. They went with the local technical responsible to look at the grid connection, figure out how much power is available, and then look at different installation options. Do you want to have it here? Do you want to have it there? In this specific case, what we also noticed is that we needed to have a bit extra length cable because the station needs to be installed to the wall and it needs to reach to the front of the truck. So we also did some extra validation work together with Scania to make sure that if we install a longer cable, it will still work with the truck. And now, basically then, we've delivered the stations to site. They were installed and commissioned, and they're now up and running with the trucks. När vi skulle titta på elektrifierade lösningar för Dagab så började vi med att analysera hela deras fordonsflotta för att se vilka fordon som var möjliga att elektrifiera här och nu. När vi hade gjort det så hittade vi ett antal kandidater som vi såg utifrån körmönster och fordonsvikter att de här var lämpliga att elektrifiera. Då matchade vi det mot lämplig fordonsspec. I Dagabs fall så behövde de en räckvidd på ungefär 30-40 mil på eldrift för att klara sina uppdrag av att leverera livsmedelstransporter i Storstockholm på en dag. Vilket innebar att vi erbjöd en helelektrisk fordon med en batterikapacitet på 300 kWh som har en räckvidd på upp till 25 mil. Och sen erbjöd vi även en laddhybrid med en räckvidd på eldrift upp till 6 mil för en ökad flexibilitet eftersom man har både förbränningsmotor som kan köras på förnybara drivmedel och en elmotor. Tillsammans med vår samarbetspartner EV-box kunde vi hitta en lämplig laddlösning som minskade stilleståndskostnaderna för Dagab och ökade transporteffektiviteten genom en kraftig laddning under dagen i samband med lastning av fordonen i port och även lite svagare laddare för natten när bilarna står parkerade.